Är ni med? Nu spikon. Nu. Här är fågeln. Nu. Jävlar. Nu ska vi se. Ligger de och trycker. Kan vara ripa här också. Se här. Ja! Bra yra! Vad är det jag sa? En till. Är det många? Det är många här. Ska vi se om vi hittar dem här. Kan ligga fler här. Det är tur man har hund. Det är inte så lätt att hitta dem. I stenarna här. Den här hade krypit in bra långt in. Men Yra hon hittar den. Bra jobb av henne. Ska vi se om vi hittar dem där igen.